Det var under lördagen som den mångfaldigt hyllade skådespelerskan Gwyneth Paltrow, 46, gifte sig med manusförfattaren Brad Paltrow, 47. Paltrow och Falchuk bekräftade att de var tillsammans i april 2015 på Robert Downey Jr.'s 50-årsfest, men då hade de redan varit tillsammans sedan 2014. Båda har tidigare varit gifta i många år, Brad var gift med Susanne Paltrow och Gwyneth med Coldplay-sångaren Chris Martin. Båda har även två barn sedan förut, paret träffades redan 2014 och förlovade sig i januari 2018. Bildkälla Stella Pictures, paret har båda ett långt äktenskap i bagaget samt har två barn från tidigare förhållanden. Bildkälla Stella Pictures, som alla vet är Gwyneth en mångfaldigt hyllad skådespelerska medan Brad Paltrow är en av skaparna till tv-serien Glee och har bland annat skrivit manus till American Horror Story. Paret träffades när Paltrow gästspelade i ett avsnitt av Glee 2014, det blev gnista direkt och de började att dejta.